Nu ska klacken och yttersulan klistras på. Pressas den fast så att det sitter riktigt hårt. Det här är en maskin som slipar av om det har blivit lite ojämnt så att det behövs jämna kanter. Ja, så när skon är färdig så tar man bort lästen. Och så sist av allt så trär man i skosnörerna. Jag har hittat vad jag vill ha. Utmärkt, sköna, bekväm och bra skor. Ja, det var inga dåliga grejer. Det här är inte snörskor. Det är bra, för då kan man liksom snurra åt hur hårt eller löst man vill. Så att det passar precis den fot man har. Här passar den fot jag har. Jätteskönt. Tårna får plats alltid. Man kan till och med vifta på tårna. Lena! Lena! Vi skulle... Här, vi skulle prata. Båda två är över. Lena, vi, jag kan ju, vi måste klara det här. Vi skulle ju prata om skolan. Vi skulle ju prata om det. Kan inte bara hålla. Jag kan ju inte göra det ensam. Det är ju viktigt att man... Där är hon inte. Var är hon då? Lena. Man måste ju... Jaha. Återstår bara att vara liten med. Ja. Nej, det är ingen idé. Jag är nere. Får skriva meddelande till Lena. Det är lika bra. Skriver meddelande till henne. Vi hade bestämt att vi skulle träffas här. Prata penna. Bra, ha. Man skriver meddelande. Papper. Jaha. Var är papper? Oj. Jag ska ha papper. Kanske. Nej. Vad har jag gjort av min penna? Var är min penna? Jag hade ju pennan här någonstans. Var är min lilla pennan som jag ska ha? Var är i biten? Oj, mamma, det men det kan man... Är det där? Förvånad. Har du varit där hela tiden? Jag har varit där hela tiden. Va? Men vad trevligt, jag får komma ner till dig. Fantastiskt gott. Jag får komma ner. Nej, du får inte komma ner. Nej, du får inte komma ner. Men varför kan jag inte få komma ner? Nej, gör inte det. Jo, jag kan. Jag, nej, men inte jag vill. Ja, men jag vill. Nej, men du, om jag berättar en saga för dig, för du får komma ner om jag berättar en saga för dig. Du kan inte. Jo, jag kan berätta en saga. Kan du berätta en saga? Då får jag komma ner till dig. Vad ska jag berätta en saga? Ja, jag kan väl komma ner först. Nej, du får berätta sagan först innan du får komma ner. Ska jag berätta sagan först? Ja. Mm. Vad är det ja, saga? Jag kan berätta en saga om en jag ska berätta. Jo. Ja. Jag ska berätta en saga om en liten pojke. Kom. Det var en gång en liten pojke som hette Anders. Anders är 3 år. Han har blå overall och röda vantar med tofsar på. Och en kälke som är röd. Anders bor i ett hus som har 3 våningar.
Det finns flera likadana hus. Och mitt emellan dem ligger en gård med en lekplats. Där brukar Anders leka. Anders har en mamma och en pappa och en storebror. Storebror heter Svante och är 8 år. Svante har många fina saker som Anders inte får röra. Här är Anders ute med sin kälke. Det har snöat hela natten. Anders tycker det är roligt med snö. Det blir märken efter hans fötter när han går. Anders lägger upp snö på kälken. Det blir som ett berg. Ett vitt berg. Men det fastnar så mycket snö på vantarna för de är ulliga. Därför tar Anders av sig vantarna. Då går det bättre. Fast om man håller länge i snön och inte har några vantar på, då försvinner snön och så blir man våt om händerna. Det våta är kallt. Då vill Anders ta på sig vantarna igen, men då vet han inte vad de är. Han tittar och tittar och tittar, men han vet inte vad de är. Åh, Anders fryser så hemskt om händerna. Han ser andra barn och alla har vantar på sig utom han. Anders tittar upp mot köksfönstret som har blommiga gardiner för att se om mamma är där. Men det är hon inte. Mamma! Mamma! Ropar han. Då tittar 8 mammor ut genom köksfönstren. Men ingen är Anders mamma. Mamma! Mamma! Skriker Anders. 5 barn kommer fram och tittar på Anders. Alla har vantar på sig. Varför har du inga vantar? Säger en flicka. Hon har blå mössa och heter Elisabeth. Vad dum du är som inte har några vantar på dig. Det har jag. Jag fryser inte. Mamma! Mamma! Skriker Anders ännu mer. Men hans mamma hör inte, för hon är i tvättstugan och tvättar. Då kommer en pojke som heter Olle. Titta, säger Olle. Jag har hittat ett par röda vantar. Och så vill han sätta på sig vantarna. De har tofsar. Men då ropar Anders. Det är mina vantar, du får inte ha mina vantar. Och så knuffar han till Olle och Olle ramlar baklänges i snön. Då börjar Olle gråta. Mamma! Mamma! Skriker Olle. 8 mammor tittar ut genom köksfönstren och en av dem är Olles mamma. Men innan hon hinner ner på gården kommer Anders mamma från tvättstugan. Hon lyfter upp Olle och borstar av honom snön och så säger hon till Anders: kom nu Anders, ska vi gå upp och äta. Olle är dum, Olle tog mina vantar, säger Anders. Och mamma tar honom i handen. Hennes hand är alldeles varm. Och så går de in genom Anders port och mamma håller i vantarna som är våta. Och sen ska hon lägga dem på elementet i tamburen så de torkar och blir varma igen. Det var väl en bra saga. Tycker du inte att det var en bra saga? Jo, jag tycker du var duktig. Då får jag komma ner till dig nu, va? Ja. Jo, det kan jag. Ja, du sa ju att jag skulle föra. Skulle ju få krypa ner. Ja, ja, ja. Nej, men du får det. Ja. Du, jag får komma sen. Ni, du, jag tänkte på det. Att ni kan väl titta på oss, va? Nästa lördag så kommer vi igen. Då kan ni väl titta på oss. Det kan ni väl göra? Det kan vi göra. Så får vi se om vi kommer upp i det här hålet. Ja, nästa lördag. Här, gör det. Glöm inte det, va? Nästa lördag så blir det jätteball. Ja, jättekul. Thank you.
Nej, det blir faktiskt inte nästa lördag.